Den 26 september släpps Gunnar Walls senaste bok, Rättsskandalen Olof Palme, som enligt Wall kommer att visa på hur Skandiamannen Stig Engström blev utsedd till syndabock för mordet på Olof Palme, trots att de sedan länge kända uppgifterna samt ett antal hittills okända vittnesmål från mordnatten berättar något helt annat, nämligen att mordet var resultatet av en konspiration. Samma dag som boken ges ut kommer jag att publicera en intervju med Gunnar Wall på min kanal Ottos Insight samt en direktsänd intervju med författaren därefter, där du som tittare har möjlighet att ställa frågor direkt till Gunnar Wall. Wall har skrivit en mängd olika böcker, allt från politiska skandaler, mörkläggningar, spionaffärer, terrordåd och inte minst ett flertal böcker om mordet på Olof Palme. Mest känd är jag nog för boken Mörkläggning, statsmakten och Palmemordet. En bok som belönades med föreningen Grävande Journalisters pris, Guldspaden. Gunnar Wall och förlaget är noga med att i förväg inte gå ut med specifika detaljer om det kommande bokens innehåll. Men så här står det på förlagets hemsida, citat. Palmeutredningen är nedlagd och den avlidne Stig Engström är utpekad som statsministermördare. Gunnar Wall, en av Sveriges främsta experter på Palmemordet, presenterar här sensationella uppgifter som visar att Engström blev en syndabock och att allt talar för att han var oskyldig. Wall avslöjar också en rad hittills okända och dramatiska vittnesmål från Sveavägen som pekar på att mordet var resultatet av en konspiration. Och han visar att utredarna var en sådan lösning på spåren innan de gav upp och lanserade en osannolik ensam gärningsman. Slutcitat. Utgivningsdagen för boken är den 26 september och samma dag publiceras alltså en intervju med Wall här på min kanal. Vill du ställa en fråga till Gunnar Wall om boken så kan du göra det till mig, så kommer jag att presentera din fråga till honom under intervjun. Försök att inte skriva en allt för lång fråga med allt för långa utläggningar. Försök att vara konkret och kortfattad så att fler hinner med att ställa en fråga. Maila din fråga till ottosinsight@gmail.com och boka in en hel kväll den 26 september på Ottos Insight. På återseende.